Vissa spelar Bingolotto och andra får drömvinsten via socialbidrag. Nu larmar en planeringsledare i Göteborgs stad om att en bidragstagande familj i Göteborg fått hela 61 700 kronor på en enda månad. Vilket perfekt system Socialdemokraterna byggt där svenska småbarnsfamiljer jobbar heltid och tvingas vända på varenda krona för att få hushållet att gå runt. Samtidigt som deras skattepengar finansierar läkarlöner för bidragstagare. Givetvis sker detta just i en sossestyrd kommun där det absolut viktigaste tycks vara att strössla pengar över människor som inte jobbar på bekostnad av de som faktiskt sliter och arbetar. Är detta vad man kallar sosserättvisa? Kanske ett försök till parodi av Robin Hood? Vidare berättar planeringsledaren Stefan Gran för Samnytt att det största sammanlagda belopp som någon fick för hela 12 månaders perioden uppgick till 503 100 kronor. Det är 41 925 kronor per månad under ett helt år. Någon här som får ut så mycket efter skatt? Klingar det fint med pensionsutbetalningen när man hör om detta? Nej, tänkte inte det heller. Vad som också går att läsa är att man inte lämnar ut mer detaljerad information om kommunens socialbidragsutbetalningar än så, eftersom informationen anses integritetskänslig. Tror det jag att det är integritetskänsligt när människor kan leva på oxfilé och kaviar som någon annan tvingas betala? Det vore ju jobbigt om vi fick mer information kring detta. Men någon som reagerat över detta är sverigedemokraten Jörgen Fågelklo som är kommunalråd och gruppledare i Göteborgs kommun. Jag ringde honom för att se hur han ser på detta. Du är ju förtroendevald för Sverigedemokraterna i Göteborg. Hur ser du på utbetalning av bidrag på en sådan nivå? Nej men så här, vi har ju ställt frågan till stadsledningskontoret och ville få ut de 10 högsta utbetalningarna. Och det här var väl för mig egentligen ofattbart höga summor vi får ut. Sen är det ju sekretess. Vi får ju inte ut mer än ganska vaga siffror. Men att bidragen är alldeles för höga, det måste ju löna sig att gå från bidrag till en själv egen försörjning. Och det gör det inte med de här summorna. Vad tror du att de som arbetar och betalar skatt i kommunen tycker om detta? Nej men det här är ju helt horribelt. Alla har vi, om vi inte själva har varit där, så känner vi någon i vår närhet som kanske har varit ensamstående med 1, 2, 3 barn som inte ens har kanske 15 000 att leva för. Då ska mat och hyra och sånt här betalas. Så det här är fullständigt ohållbart och orimligt på alla sätt och vis. Har några kommuninvånare hört av sig till dig kring detta? Har du hört några reaktioner? Nej, jag har inte hört några reaktioner förutom människor som har sett mig på Twitter. Jag kommer i nästa fullmäktige ställa en fråga till kommunstyrelsens ordförande hur han hade tänkt att människor som har såna här höga summor ska kunna komma ut i egen försörjning. Det finns ju inga incitament överhuvudtaget för det. Nej, precis. Och som du nämnde här och som jag har sett, du har ju publicerat ett inlägg om detta på Twitter. Hur var reaktionerna där? Och har exempelvis Socialdemokraterna som styr i Göteborg sagt någonting, uttalat sig någonting om det? Nej, det har de ju inte gjort. Det här fick väldigt stor spridning. Det var nästan 200 000 tror jag, visningar på det här. Den generella bilden är ju att folk blir ju fullständigt går ju upp i linje. Det här är ju inte klokt. Det kan inte vara så här. Vad har du för källa? Är det en del kritiska personer som frågar var har du hittat på de här uppgifterna? Och det man ska komma ihåg är ju att det här är just den siffran jag la ut, 61 700 kronor. Det är ju skattefritt vad man får ut i handen. Sen har ju den samma tjänstepersonen som vi ställde frågor till blivit kontaktad. Och det här är då det här är andrahandsuppgifter som jag har läst, där han till och med har hittat enstaka utbetalningar som ligger över 100 000 kronor. Alltså det här,
Det är inte undra på att välfärden går på knäna när vi har människor som inte behöver göra någonting som får 100 000 kronor i månaden skattefritt. Och hur är det möjligt att allt det här, ja, att det blir ju sådana nivåer och att det sker sådana utbetalningar? Ja, det är ju sekretess på det här. Det enda vi vet att det är barnfamiljer med 1-3 personer i hushållen som är mellan, vad är det, 35 och 45 år som de då får utbetalt. Men jag skulle tippa på att det är väldigt stora familjer med barn där flerbarnstillägget går in. Mm. Det är liksom min men jag vet inte mer än så här, och jag tänkte att det ska kommunstyrelsens ordförande få faktiskt berätta mer om. Det är ju så här också att vi i Göteborg har ju ett rödgrönt styre. Där ökar man ju på bidragsnormen hela tiden. Det är bidrag för detta, det är bidrag för det, det höjer det här bidraget. Och jag förstår att det finns människor som går på försörjningsstöd, och det ska man ha all rätt att ha under en kortare period medan ens livsförhållande ändras, så att man ska ha någon slags stöd där. Men det höjs ju på allting, och då är det klart att de här människorna som redan har 100 000, de får ju ännu mer. Och det är orimligt, tyvärr. Mm. Ja, nej, men det blir spännande att höra vad Socialdemokraterna kommer att säga när du har ställt frågan i till kommunstyrelsens ordförande. Det brukar ju tyvärr inte bli några raka svar, utan det blir något politiker trams som vanligt, tyvärr. Mm. Vi ska försöka följa upp det i alla fall, och tack så jättemycket för kommentaren och för din tid. Tack så mycket, Monica. Men vad tror ni? Kommer Jörgen Fågelklo få något vettigt svar från kommunstyrelsens ordförande?